Jag sitter i världens mysigaste danska lilla by som heter Stavkjøbing, tror jag den heter. Och jag har nyss ätit en pizza. Och här har jag min stora stark. Som är mycket större än svenska stora starkar. 0,75 liter. Underbart. Och kolla bara. Det är så jäkla mysigt här alltså. Jag ska sova under bar himmel ikväll. Underbart.